Det är smarta barn som ser det här programmet. De andra byter kanal. Tjena allesammans. Seo Strakte heter jag. Jag jobbar som socialentreprenör och föreläsare. Jag vill bara tacka för sist. Många av er som har hört av sig, ringt, smsat, kontaktat mig på Facebook och vad det nu än är. Tack för all kärlek ni har gett mig. Och det var första gången faktiskt jag spelade in en video. Och jag kände nu i dagen, framförallt idag när jag vaknade, att det är dags att spela in en till. Och det är framförallt de senaste händelserna som håller på att hända i vår värld. I min stad Malmö, där jag är uppväxt, min älskade hemstad, så känner jag inte igen Malmö som den är idag, tyvärr. Det känns som att Malmös dagar är räknade, men det händer inte bara i Malmö, det händer i hela Sverige och framförallt i hela Europa. Och det känns som att det är något som inte stämmer verkligen. Allt för många fantastiska människor försvinner i vår värld. Och anledningarna är väldigt konstiga varför det händer. Och nu så kände jag senast attentaten som hände igår i Köpenhamn. När en judisk man blev ihjälskjuten. Och det kan hända lika gärna hända i Sverige. Och det behöver inte vara en synagoga nästa gång, det kan vara en moské. Och då känner man bara, var fan är vi på väg liksom? Var fan är vi på väg? Det räcker nu. Det räcker nu. Du vill göra en skillnad, jag vill göra en skillnad. Det sa jag som förr på den förra videon. Men jag är fan mörkret alltså. Vi vågar inte prata om integrationen som är en av de största misslyckanden vi har i vårt land. Och vi kan bara stå för oss själva. Men det är alltid enkelt att stå för oss själva. Men vem står för de andra? Alltså vad fan är det på? Vad fan är det som händer liksom? Jag var i en synagoga. Som blev attackerad från en judisk man som blev ihjälskjuten. Men idag kanske det händer i Malmös moské. Eller kyrkan. Och jag ser framförallt allt unga, ungdomar, barn i min stad Malmö. Som springer runt och beväpnar sig. Som helt enkelt har ett hat i sig. Har ett hat i sig och vet inte ens varför de har ett hat i sig. Det är också upp till oss äldre och visa att vi är goda förebilder, bra föredöme, att vi vill vara med och bygga Sverige till möjligheternas land. Så dagens inspiration och motivation, det är du har huvudrollen i ditt liv. Det är du som bestämmer, det är du som följer ditt hjärta, det är du som följer din magkänsla. Och det är bara du som kan tala om för dig själv vad du vill bli. Ingen annan kan tala om för dig, ingen annan. Det var många som sa till mig att jag inte kommer bli ett skit i livet. Och så kände jag många gånger i mitt liv. Men det räcker. Du ska bli det du vill bli. Men bli något bra. Och nu börs vi alla. Tillsammans. Peace.